film. Idag så ska vi ut och pröva locka lite räv. Ska vi även se om det finns någon lämplig bock. Och som ni ser här nedanför mig så har jag nyslaget. Yes, det kom fram en räv till slut. Det var ganska långt till den där ändå. Men nej, det gick ju bra där. Ja, jag får sån puls av räv fortfarande, så det är... Det finns nog inget som slår det. Skjuta räv, alltså. Pulsen man får, den är... Ja, den är obeskrivlig. Yes, då bryter vi. Ja, jag behöver ju inte viska nu, men... En räv blev det i alla fall. Det är alltid skönt när man kan hålla borta predatorerna. Och just här har vi rätt gott om rådjur. Och det är något jag brinner för, det är bockjakten, så nej. Det var riktigt kul faktiskt. Men han var inte riktigt sugen på att komma på lock. Eller, den kom ju fram på lock, men den ville inte komma närmare. Men frågan är, för vinden låg ju bort där. Så. Men den ligger här borta. Så det var ju roligt. Och glöm för guds skull inte att prenumerera på kanalen. Och även följa oss på Instagram. Så missar ni inte när nästa film kommer.
vackra rådjur här inne i dimman.
Yes. Det här var en spännande situation. Ja, det var roligt det där. Vilken morgon det. Det är helt otroligt. Lite lätt dimma. Bock i solljus. Nej, det kunde inte bli bättre där. Perfekt. Yes, vi lyckades till slut att komma åt en bock då. Och ja, vi försökte ju på en igår morse då. Och satt i tornet där borta och det var ju en väldigt tät dimma. Det var ju som att sitta i ett mjölkpaket. Men vi gjorde ett nytt försök idag och smög ut. Och sen såg vi att han gick här och betade på trädan. Så gjorde vi en liten kortare ansmygning och det gick ju bra. En helt okej sexa. Nej, perfekt. Nu tar vi hand om den här för det är snuskigt varmt ute.